Pernilla Wahlgren är just nu aktuell med säsong 14 av reality-showen Wahlgrens värld. Programmet började sändas 2016 och sedan dess har man fått följa familjens upptåg och sett flera av barnen växa upp och flytta ut. I det senaste avsnittet berättar Pernilla Wahlgren att det finns en stjärna som hon är lite extra nyfiken på. Nämligen schlagerdrottningen Loreen. Jag måste ju fråga Loreen hur hon kan torka sig på toaletten med sina naglar. Det måste jag få fråga, säger Pernilla till fästmannen Christian och vännen Jessica. Men Jessica blir chockad och säger att Pernilla inte kan ställa en sådan fråga. Det tycker jag är en superrimlig fråga, säger Pernilla. Nej, men ska du fråga det? Menar du allvar? Nej, du driver, säger Jessica. Pernilla förstår inte hur Loreen gör med naglarna, varken när hon ska gå på toaletten eller när hon har mens. Hon är ung, hon kanske har mens. Hur stoppar man in en tampong med dem där? Men till slut verkar det som att Pernilla känner att frågan är lite över gränsen. Det är ändå Allsång på Skansen, man vill ändå ställa hedersamma frågor, säger hon i Wahlgrens värld.